har blivit dags att dela ut månadens plusvinst. Och jag ska överraska vinnaren med de här lakan. För kärt barn har ju många namn. Och ett annat namn för just 1 000 kronor, det är lakan. Och det är det han kommer få. 10 lakan i månaden i 5 år. Det blir mycket tvätt. Hej! Har vi Magnus här? Ja. Magnus, kom och störa jobbet. Är det okej? Okay? Ja. Jag är Magdalena från Postkodlotteriet. Hur är läget? Bra, tror jag. Tror du? Mm. Du vet inte. Jag hoppas på det. Men du, vad jobbar du med här? Det är mycket... Kranbilar, mobilkranar, lite sånt. Ja. Håller vi på med här. Och du trivs med ditt jobb? Mm. Mm. Vad har du gjort i sommar? Jobbat och varit med familjen. Har du haft mycket besök då, eller? Nej. Ja. Nej, då har du inte bytt så himla mycket lakan då. För det får man ju göra när det är mycket besök. Det har jag gjort. Mm. Jag har lite lakan med mig. Det här är mina lakan. Mm. Och här är dina. Det ser misstänker du det? Bra. Ja. Jag kan ju tänka att det kan vara något bra. Grattis, Magnus. Du är ju vinnare i Postkodlotteriet den här veckan. Ja. Har du varit med länge i Postkodlotteriet? Nej, sen början på året bara. Oj. Mm. Så det... Då har du ju tur. Mm. Ja, ja. Ganska. Har du gått och funderat någon gång på vad du skulle vilja göra om du vann lite extra pengar? Då blir det nog en resa, tror jag. Vars då? Vars vill man resa? Efter den här sommaren då vill man åka dit. Det var lite varmare. Ska vi se efter hur mycket du vinner då? Mm. Magnus, varsågod och dra. Grattis, du har ju uppgraderat en av dina lotter och du vinner 10 000 kronor i månaden i 5 år. Ja, det var ju inte väntat. 10 lakan i månaden? Juhu! Du vinner 600 lakan kan man säga, eller om vi översätter det. Mm. 600 000 kronor blir det. Hur sjukt känns det? Är inte det? Ja, hur sjukt är inte det? En extra frihet, 5 år framåt. Kommer nog att boka någon resa, tror jag. Mm, vi får nog kanske ta en minut och låta det sjunka in, kanske. Magnus, stort grattis. Lycka till med vinsten. Men jag funderar på en sak. Japp. Skulle jag få kunna åka lite lastbil? Det ska vi nog kunna lösa. Shippy! Nu ska vi åka kranbil. Nu är vi på väg ut på vägen. Vad är det bästa med att köra lastbil? Det är nog friheten. Frihet under ansvar. Frihet under ansvar? Du vet A, du vet B och sen åker du från A till B. Ja. Snabbast möjligt. Magnus, nu kanske du har hunnit smälta lite grann det här att du har vunnit plusvinsten. Vad betyder det för dig? För mig så här spontant så känns det ju som en trygghet. I vardagen. För nu vet jag ju att det har jag ju det att luta mig tillbaka på. Vet ni vad? Det var så kul att få åka lastbil. Det var allt från vår plusvinnare Magnus. Över till dig, Rickard.